Språkkunskaper. Tala. Berätta lite om vilka språk du talar. Jag är väldigt förtjust i språk. I Sverige talar de flesta både engelska och svenska för att de lär sig det i skolan. Och många lär sig också ytterligare ett språk förutom engelskan. Jag valde tyska i skolan och jag läste det i 6 år och engelska i 9 år. Och så läste jag lite engelska på universitetet också. Så jag talar svenska, engelska och tyska. Hur lär man sig ett språk bäst? Jag tror att man lär sig bäst när man bor i landet där språket talas. Jag var i Tyskland och jobbade en sommar och då fick jag verkligen träna på att tala tyska. Dessutom bodde jag tillsammans med tyskar så jag kunde bara prata tyska med dem. Det fanns inga svenskar att prata med. Så jag pratade tyska hela tiden. Jag lärde mig mycket tyska då, så det var ett mycket bra sätt att lära sig ett språk. Kan du några fler språk? Nej, jag skulle inte säga att jag talar några fler språk, men jag kan väldigt många ord på olika språk. Jag var gift med en afghan och då lärde jag mig många ord på dari. Sen pluggade jag arabiska och ryska på universitetet. Men det var så länge sedan så jag har glömt det mesta. Det är viktigt att använda språket för att minnas det man har lärt sig. Har du gjort bort dig någon gång när du pratade ett annat språk? Ja, jag har gjort bort mig så många gånger så jag kan inte räkna alla gånger. En gång bodde jag i en familj i England när jag pluggade engelska på universitetet. Jag och en studiekompis bodde i samma värdfamilj. När vi skulle åka hem så ville vi skriva ett kort och tacka för familjens gästfrihet. Vi skrev tack för er hostility som betyder fiendskap istället för hospitability som betyder gästfrihet. Det var väldigt pinsamt, men tack och lov hade värdfamiljen humor, så vi skrattade gott åt misstaget. Vad är fördelen med att kunna fler språk? Det är bara fördelar med att kunna fler språk, tänker jag. En fördel är att ju fler språk du talar, desto lättare blir det att resa och klara sig i världen. Dessutom får du lättare kontakt med andra människor. Och ju fler människor du får kontakt med, desto roligare blir det i livet, tycker jag.